Hej allihopa! Det ni nu ska titta på är det som kallas React-söndag. Vi är uppe i avsnitt nummer 2. Då kör vi! Vi ses! Och då guys, då är vi igång med React-söndag. Välkommen till React-söndag nummer 2. Då ska vi kolla på en kanal som heter Fresh Lifestyle. Fresh Livsstil typ betyder det på svenska. Jag vet inte. Och det här Leopard print, vilket gets make under. Jag vet inte vad det betyder. Jag är inte bäst på engelska, men jag förklarar så gott jag kunde. Det är ganska svårt när det är engelska. Och vi kommer att göra flera gånger. När vi tittar på den här kanalen, den här videon i 2 minuter 5 sekunder. Då kör vi. Ja, jag har länkat kanalen och videon i beskrivningen, så missar ni inte det. Ska vi se om jag hör. Ja, förlåt om ni inte hörde vad jag sa. Och se om vi hade, har ljud i hörlurarna. Och det hade jag. Då kör vi igen. Och ni hittar länk i beskrivningen. Och se om jag kan förklara så gott det bara går. Då kör vi. Och hon heter Vicky hon så. Hon har leopardmönster på sin klänning eller någonting. Hon gillar. Hon gör såhär. Like you. Uppidoppidopp. Djungelbokmusik. Ja. Hon har typ på någonting med ögonfransen nu. Men det är inte dumt. Okej. Ja. De där kläderna var inte så bra. Nu blir det nice. Ni kommer hitta en länk på scenen. Det här var riktigt intressant. Från i början när jag såg det så hade hon leopardtröja eller något leopardmönster. Och sen bara fick hon det där fina. Wow. Det är bra. Nu är det stjärnor. Oh my god. Och nu pratar de. Nu pratar de om vad jag tyckte. Tror jag vet inte. Snog, Mary, Added. Jag vet inte vad allt betyder, men Merit är nog ett namn. Ja, såklart det borde vara ett namn. Eller? Ja, se om det händer något mer här. Ja, hon pratar lite till. Och nu har jag i alla fall klar. Och ja, det var den videon vi reagerade på från deras kanal. Tack! Thank you! Fresh Lifestyle. Thank you for this video. Great video, Fresh Lifestyle. De har en väldigt bra kanal. Thanks for Fresh Lifestyle. Jag tackar den kanalen att jag kunde titta på den videon. Den var bra, intressant och typ lärorik på något vänster. Jag vet inte varför jag tyckte det. Det är bara det är första gången jag tyckte någonting var verkligen intressant. Och jag kommer fortsätta kolla på den här kanalen i framtiden. När jag hinner och har tid. Och de ska inte vara för långa, de ska inte vara för korta. De ska vara typ 2 till 3 minuter. Så är jag nöjd. Ja, inte 40 minuter. Då får jag många delar i det. Ja, men då får jag tacka för ni som har tittat på React-söndag nummer 2. Det kommer en ny React-söndag nästa söndag. Men då tänker jag kolla på bilder i nästa React-söndag. Se vad det blir för bilder då. Vi tar det då guys. Gilla, kommentera och prenumerera. Kommentera för flera React-söndag. Det kommer en varje vecka. Och sen från och med nu så kommer det videos som vanligt. Flera videos framöver. Ja, tills nästa vecka kommer det nya videos. Ja. Vi hörs i nästa video. Ha en bra kväll. Vi hörs i nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera, se vad din kanal är. Jag vet att jag tjatar mycket om det, men vi tackar. Tackar för den här videon. Tack för reaktionen. Hej då!